gamla kompisar på väg på äventyr. Vi har bokat flygbiljett och en hyrbil som var dyr. På Mac har en polare som bor i Santorek. Han kan fixa in oss på kasinot här bredvid. Jag måste ringa Karina. Får inte glömma det. Ge mig ett par minuter, sen så får vi se. Och jag hoppas jag får svar, och jag hoppas att hon hör. Jag måste ringa Karina, så får vi se hur jag gör. Det blev ganska sent igår och vi kom aldrig ut. Karina ville prata, mitt kontantkort det tog slut. Ikväll så blir det underhållning här på vårt hotell. Men det beror helt på hur allting går för mig ikväll. Jag måste ringa Karina, får inte glömma det. Ge mig ett par minuter, sen så får vi se. Och jag hoppas jag får svar, och jag hoppas att hon hör. Jag måste ringa Karina, så får vi se hur jag gör. För Karina har humör, hon får allt det som hon vill. Hon bestämmer hur vi gör, bäst jag försöker en gång till. Jag måste ringa Karina, får inte glömma det. Ge mig ett par minuter, sen så får vi se. Och jag hoppas jag får svar, och jag hoppas att hon hör. Jag måste ringa Karina, så får vi se hur jag gör. Jag måste ringa Karina, får inte glömma det. Ge mig ett par minuter, sen så får vi se. Och jag hoppas jag får svar, och jag hoppas att hon hör. Jag måste ringa Karina, så får vi se hur jag gör.